Oh! Åh, fan. Jag kan inte feeda hans gambling addiction, alltså. Mm. Det är bra gloten du har här. Nej, Kanto, uppmuntra inte han. Han kommer gå in i väggen. Jo, men man ska uppmuntra sin partner. Hej, hej. Det låter så hälsosamt att gå in i väggen. Men, Mare, jag har en liten plan ifall du hänger med. Ja, okej. Okay. Ja. Hey. Varför är det alltid när man går till en grupp av människor och sen 2 sekunder efter då sticker alla då som man själv är igen? Det är bara för att då typ jag vet inte. hur är vädret? Ja, vädret är omolnigt. Ja, det så ganska fint. Ja, jättefint. Soligt och varmt. Ja, det är väldigt fint. Ja. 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 Vad ska man göra nu? De står och pratar hemlighet där och jag vet inte vad de gör där borta, men de säkert också pratar hemlighet. Ja. Vadå, har du inget att göra? Typ inte. Vad har du att göra? Typ ingenting. Jag vet inte. Jag går typ mest bara runt och kollar vad alla andra gör, känns som. För du hade ju kunnat fixa till min och Mattes byggnad. Mm. För kontor och så. Menar du insidan eller vad? Utsidan. Utsidan, okej. Okay. Ja, det skulle jag. Jag skulle kunna titta på det. Ja. Jag har ingen aning hur det hade kunnat se ut, men jag antar att det är lagligt. Han gick med på det i borgmästaren. Ja. Vi kan gå och kolla. Ifall du hade velat hade du fått fixa det. Ja visst, jag kan börja i alla fall med den högra sidan här. Ja. Där var nice. Vad kikar du på? I framtiden hade det varit kul ifall det hade gått att typ expandera med fler hus här. Mm. Eller i alla fall ett, för annars fick du ju för din byggnad. Ja, precis. Ja, men det skulle man kunna lösa. Vad vill du spå in? Finns något riktigt? Nej, jag behöver snacka med dig så. Jag bara väntar. Så, jättepolite, verkligen väntar. Nej, men det är klart. Låt mig inte störa, fortsätt med hjärtat. Men du får göra vad du vill så länge det ser bra ut. Okej, okay. Jag kan försöka. Nu tydligen så vill Sprain prata med mig. Ja, han är värd att få prata nu. Vad fan är Kian? Vad är det här? Detta ska bli kontoret sen för bygg. Kallas plakontor? Ja, det är nog de som har adaptat till det. Men okay. Kia gick någonstans där innan och pratade med Sprain, men jag vet inte om de är kvar. Ja, just det. Jag mötte dem också. Ah, ja, okay. Jag går till polisstationen om de är säkert. Ja, vi ska träffas i valsalen. Okej. Okay. Det har hänt lite konstigheter. Ah, okej. Okay. Valsal, vad är det nu som... Kan du ta av dig hatten? Du snodde min hatt, liksom. Du är inte accurate att du... Ja, du snodde hatten. Du är inte accurate att du får på den. För att försöka få lite extra så beauty points. Det är fortfarande min hatt, hallå. Ja, nu är det värsta... Slå den ner. Ja, hey. Eller hur? Hey. Säg till den här jävla falska Linda draven. Alltså... Vi slår det ner, där ska vi ta med folket. Allihopa ska vara här och bestämma liksom. Nu får vi hoppas att rösten kommer. Alltså det här är ju... Alltså jag kan inte tro att det händer. Nej, inte jag heller. Men fan, vilken jävla dag är det man liksom... Ja, och vem fan är du? Va? Vem är du? Vad fan? Vem är du? Wait, what oj, är det jag ser? Ja, det är det vi ska ta upp idag. Kraftan, jag tänkt. Vad roligt att kraftan är här. Crafter!
Eller, ska vi vänta in Mats eller ska vi bara... Rytta chipson är här. Nej, jag såg ju här ute. Blankis är här. Och vad roligt att kom Blankis då. Är här. Alla samlade. Boom, boom. Va? Kan vi ta vad är det som händer? Jag fattar ingenting. Slå ner pappa. Åh, Matte är här. Och vad roligt. Aj! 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 Okej, vad är det på borgmästaren? Vad är du? Över dig. Jaha! Okej, det här blir ett spontant möte. Det är så att jag hörde ett ljud och det var då ris, tror jag, som hade installerat räls. Så att man blir frälst, förlåt. Som lämnade lite gods till Linds affär. Eller Linds och ris affär kanske. Och upp kommer Lind. Men jag träffade Lind nyss borta vid brunnen ungefär. Och sen så kommer en till Lind. Och det är det som är problemet. Vem fan är Lind och vem fan är Lind inte? Liksom. Vem är den andra Lind om inte Lind? Vem är Lind? Ja, jag är ju såklart Lind. Ja, nej, det är jag som är Lind. Nej, stopp, det är jag som är Lind. Stopp. De låter okay. För exakt likadant. Ja, fan okay. Är det här? Om vi gör så här. Okej. Okay. Lind till höger om mig. Om det nu är som är Lind, det vet jag inte. Men vilken vi säger är så din så länge. Det är ju den här. Falska Lind. Den rätta Lind, ja. Du ska argumentera varför du är den riktiga Lind. Go! Alltså, jag vet inte vad jag ska argumentera för, men jag kan i alla fall säga att det är jag som i alla fall har den här boken. Oh. Så jag skulle skriva en logstid. Wow. Men du är den av mig. Men hur vet vi hur länge den falska Lind har ja, varit? Ja, det är det jag tänker. Ja, förutom att jag även har min sheriffhatt. Ja, och det är väl klart som fan att om du snor en bok så är det klart som fan att du snor hatten också. Jag hade inte bara tagit Lind en av Lind vaknade ju sent, så det kan ju ha varit den falska Lind som vaknade först och fick allting. Ja, fast men, nej. Men, jag kan ha en fråga här nu som kan utesluta detta. Men då är frågan om den riktiga Lind kommer ihåg det här. Mm-hmm. Jag har pungit ut pengar för staten när vi skulle handla föremålsramar. Hur mycket guldmynt är staten skyldig mig? Det vet jag. Oj. Det vet inte jag. Det ska den det vet inte jag heller. Men kolla, han vet inte. Vet du? Vad är det då? Jag vet inte säga det för hela staden. Jo, liksom. Det får du säga för att det är min skuld. Jag bryr mig inte, det får du säga. Eller det är statens skuld, men det är mina pengar. Så. Det vet jag att staten hade skuld på 13. Guldmynt. Nej, 30. Nej, det är inte helt fint. Nej, ah, jag tänkte fan, någonting annat. Jag trodde den äkta Lind kom ihåg, men det gjorde fan. Ja, jag men, vet. Okay. Jag vet. Ja, du vet, men håll tyst nu räknar. Har någon annan någon fråga som är så här, den här kan bara Lind, liksom. Ja, chips, dips. Jag och den riktiga Lind har en farm någonstans. Var då? Mm, okay. Det vet jag. Då börjar vi med Lind som är under mig nu. Ja, alltså den är ju extremt hemlig och sådana grejer. Men den ligger in i ett berg, gör den. Nej. Och då, okay. Ja, jag tror att det är du som har glömt av. Alltså. Den andra Lind, var ligger farmen? Alltså, vår hemliga farm, det är den som är där borta. Ja. Vadå ja, okay. Där borta? Där borta är väldigt, vid laboratoriet. Väldigt där borta, ja. Okej. Okay. Ja, jag tror det var tursam gissning det där. Ja, ja faktiskt. Okej. Men då får, är det någon annan som har någon annan fråga då? Jag har. Mats. Har du Lind någonsin blivit scammad av mig? Ja. Ja. Okej, men båda är falska. Det är fan ingen som har blivit scammad av mig någonsin. Jo. Jag vet att jag köpte försäkring av dig. Och när jag gav försäkringslappen till dig så rev du sönder den. Okay. Ja, och inte nog med det. Jag skulle också lägga in pengar på din bank. Men den sög upp pengarna. Okej, men det var jag som la pengarna där. Nej, det var jag som la pengarna i banken. För jag är en riktig Lind. Jag kommer att bidra pengar. Kan vi inte bara låta dem leva som tvillingar eller något? Det gillar jag. Ja. Eller får fortfarande veta vem som är vänlig. Duell. Skräll.
kväll. Va? Och förloraren får aldrig mer komma tillbaka till staden. Men vi kan ju inte avsluta alla dilemman vi har med att skjuta varandra i pannbenet. Eller? Jo, du är. Nej, det är klart vi du kan. Vem har skjuta varandra i pannbenet? Den sköt. Jag säger visst, det kan vi göra, men det är vår sista väg ut. Har vi ingen annan lösning på detta? Men okay, jag tänker okay. Bara liksom, om man har möjligheten att välja att bli tvilling med vem som helst, varför väljer man just Lind? Inget ja, men det var inte snällt. Ja, det är ju en fråga. Vad är det du insinuerar, borgmästaren, va? Men jag tänker liksom, varför just Lind? Det finns ju andra sheriffer, det finns ju borgmästaren och det finns tillgång till banken ifall man väljer spray. Badny! Så det blir ju duell då, tror jag. Ja, duell. Hur vet vi att det här är sant? Eller vilken Lind vill börja? Det verkar falskt. Nej, men det, börja med den andra. Den andra kan bara kopiera. Alltså, jag tänker att vi kan köra båda samtidigt. Liksom. Det... Chips, säg en bit av ramsan, sen stannar du, så ska den ena fortsätta. Eller båda samtidigt. Ja. Hopp, snur, snur, backa, backa. Spring fram, high five. Duell. Ja, det är Lind han rör sig framåt mot Lind och Lind skjuter. Lind skjuter och Lind skjuter på Lind. Lind skjuter på Lind. Och Lind skjuter och missar Lind och träffar Lind. Jäkla fake. Han förtjänat en små mormor. Ni kommer ihåg att Lind alltid har varit dålig på skytte. Jag ska finna så fint. Det är ingen som kastar mormorfasaft på mig. Nej, fan. Du är det gamla heliga sättet. Ja, men, tillbaka till dina vanliga kläder. Jag har saft på mig. Ja, gott. Men kan du dricka när du vaknar. Men vad är du får gå till min butik sen. Jag hörde att han skulle gå på en väldigt lång toapaus. Men vem är detta om inte det är Lind? Är det Golki? Inget Golki. Det är Jonas. Va? Jag vet inte vem du är. Han ville inte åka in i Momo Mofa huset heller. Jag vet inte vem du är. Golki när han bara skrek förut. Du är fake. Du kommer aldrig vara riktiga Lind. Du kommer aldrig vara lika bra som riktiga Lind. Min partner. Ja, men Lindvig Gård, de här, han verkar vara galen, den där mannen. Ja, exakt, han är fel galen. Jag ska vänta med. Hej då Lind, grattis, du vinst. Hej då Lind. Så. Aj. Va? Tog du mot sprayen? Jag var sprayen. Det blev lite trött. Det här är så tänke. Det är så primitivt sett. Va? Hallå? Det är en gris har flytt. En gris har flytt. Tack. Vem släppte lös? Ja, här är alla. Ja, men tjena. Vänta att han försvann. Gå inte upp i trappan bara, för jag är väldigt stökigt där.
Aha, jag visste inte, jag skulle inte gå upp. Det är en sån här grej när någon säger, gör inte det här, då gör man det. Åh, hästen! No! Åh, oh, tack. Mina hjältar. Oh. Vi håller på att städa uppe på vinden. Jaha. Det är så jäkla stökigt. Vi använder en sån här dammviskare. Ja. Jaha, dammviskare. Vad har hänt med Karl? Stallmästaren! Ja, exakt. Den blev stulen. Det har blivit så stökigt där uppe. Jaha. Mm. Okej. Okay. Hittar du? Jag tror Linda upp på våningen. Jag vet vem som är den riktiga Linda från. Tjena. Vad gör du? Jag står och kollar upp i det där fönstret på Plankeshus. Oh. Jag blev nyfiken. Är det du som har tagit tavlan? Nej, jag blev nyfiken när han sa att jag inte skulle gå upp på övervåningen för att det var stökigt. Så blev jag lite nyfiken. Du tänkte så. Jag tror du spionerade på staden. Jag bara, vad är det nu som för sig går? Ja, nej. Hej. Ja, jag spionerar på dig. Välkommen. Tack. Ett, don't mind me. Fortsätt prata. Ett tips är att kanske inte säga att du spionerar om du vill vara liksom anonym. Men, men, don't mind me. Okej, ja, visst då. Ah. Nej, men, jag vet inte, jag ville bara kolla vad du gjorde så det var allt jag skulle göra. Okej, okay, ja. Hästen, hur tappar du bort saken? Går du? Vad? Kolla, de fick... De håller på, de har kidnappat Fejklind här och bara slagit in den här. På hästen. Jaha. Nej, jag vet inte, den är borta i alla fall. Nej. Ja. De sprang ut här. Det är ditt ansvar som stallmästare att fixa nu. Tack. Nej. Jo. Varsågod. Nej. Oj, vänta. Vadå varsågod? Hörru! Vad händer? Han har blå... Varför skulle han springa ifall han inte var fejklind? Det var en fejklind som ville vara Lind, men inte var Lind. Oh. Så det har varit lite... Hela staden verkligen med skyrsen. Inte in i spindelgrottan. Vad händer, kraften? Han springer in i spindelgrottan nu, så det är som... Vem är då... Vem är den riktiga? Vart är riktiga Lind? Ja, han gick på toaletten. Jag träffade han på vägen ut. Ah, okay. Ja, okej. Ja, välkommen till. Ja, då var det inte vi. Han. Du, exakt, då är det fake Lind här. Vart gick han sen? Mm. Fake Lind! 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 Nej, han kan inte hunnit så långt. Han gick från det liksom, så att han kommer nog sitta på toan ett tag. Vad händer nu? Jag vet inte. Ah, spindel. Ah, nej, kan de leta efter Linda? Vad kallar du mig? Nej, ingen. Mamma, morfar! Hallå? Vad är det här för hus och den sakan? Lind. Vad hände här? Inget. Hejdå. Men du, Reece, du sa att du behövde mig, va? Jo, det var så länge sedan så jag glömde nästan bort vad jag ville ha hjälp med, men det var nog... Lind. Flera år sedan kändes det som, men det var säkert några minuter sedan. Jag gick inte hit då. Kanske. Jag gick inte in här, va? Jag vågar inte gå in där. Jag kom inte ut. Det finns väl en... Eller... Jag kan stänga eller öppna det där. Jag får se lite inte på dig. Okej. Okej. Då går väl jag in där då. Lind. Vad har hänt här? Hittar han? Ja, jag hittar inte honom. Jag har ju fixat nya kläder till Fejklind och grejer.
Oj, oj, oj. Ja. Ja, fel väg. Är det här fel?